Innebandy, det betyder mycket för mig faktiskt. Det blir en konstig känsla om jag inte spelar typ för varje vecka, typ minst en gång. Det blir lite konstigt, tänker jag. Oj, jag har saknat innebandy. Det brukar alltid hända typ när säsongen är slut, fram till säsongen börjar då. Då börjar man sakna innebandy. Jag tycker att folk som är nya i Sverige borde testa innebandy för att där kan man träffa nya människor. Det är väldigt cool sport att spela. Ja, det är en bra aktivitet framför allt och man svettas väldigt mycket. Framtiden, alltså, tänker jag köra innebandy till sluta. En av mina mål att få chansen att kunna köra innebandy på nationell nivå.